Ja, men hon hade tydligen fått tag på någon som bara förklagade sorgen att hon hade dött. Och jag bara okej, jag förstår inte. Ja, då var det någon gång där jag fick Frida, vet jag. Nej, men jag vet ju att Frida var ju arg då när Sara Andersson pratade med Robin. Thank you.
sa att det är telefonen och det rör inte mig eller någonting. Men det är på grund av ett dödsfall och det är så jäkla bra om det vill säga att det finns där och allting. Och så har man funnits där innan. Oh,
cirka 5 minuter. Arlanda nästa uppehåll. Avstigning sker på höger sida i tågets färdriktning. Next stop, Arlanda. Arlanda. Okej.
Okay.